Den där får du. Den här tar jag. Han är fast. Bro, vad är det här? Det här boken The Game spelar. Ja, det är han. Är det han som är författare? Jag häller med bubbelpool. Det kan man vara hela natten där. Exakt. Bro, vad är det för sexuell dejt de planerar så här öppet i 4K? Det är mjukpål på skattebetalarnas räkning. Det är söndag, jag är här med Behrouz Badre. Och vi har tagit oss hela vägen till Göteborg, men kommer ändå göra reaktionsvideo. För annars känner hela Sverige sorg. Oj, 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 det blev känningen sorg för oss i Göteborg. Sprid ordet. I en mediterranean tappning. Mina damer och herrar, vi är i Göteborg för det är Way Out West. Det är torsdag idag när vi spelar in det här. Och det, vi brukar i varje fall spela in reaktionsvideo då. Men vi tog med oss reaktionsvideon till en gigantisk svit i Göteborg. Så kära till Coca-Cola för det. Vi ska gå på Håkan Hellström och en massa andra artister i Göteborg på Way Out West. Men vi ska också spela in en reaktionsvideo. Det kommer också en otrolig vlogg härifrån. Jag har också en dagsfestspelning på lördag. Det är mycket som händer. Men när ni, kan, när ni kollar på det här, då ska ni veta en sak. Att jag, Anders Undermina, är med största sannolikhet ytterst bakfull. Så om du också är bakfull, du är inte ensam. Om ni är bakfulla, kommentera där nere. Och om ni är nyktra och bra skick, kommentera där nere. Men det är såhär, vi ska kolla på första dejten. Ja, jag tycker första dejten har levererat. Ja, första dejten är mysigt alltså. Ja, det är ju originalet. Där känns hemma. Det känns ja. Som att du kan flytta till Bromma, stan, man. Men du kan inte ta Ekerebon från Ekerebon. Nej, där är och snart, men snart börjar med riktiga hemmet. I form av Bachelor och Bachelor in Paradise och Bachelorette. Och det är en hel höst av dårhus som väntar. Ska vi sälja vårt abonnemang? Om man vill uppgradera till Anis Beres Plus. Plus. Snart kommer vi också, förmodligen, älskar, älskar inte säsong 4. Ja, ah, det kommer bli konflikt. Det kommer bli kaos. Ah, men med det sagt, vilken höst. Med det sagt, första dejten. Ah. Vi trycker play. Har du något att tillägga när vi börjar? Nej, att det, alltså, jag hoppas att det blir nice. Och att vi ändå är, vi är i Göteborg. Du vet ju vem som bor här, va? Vår broder, bartender och ordförande. Kanske han ska kunna med i vlogg. Vi har ingen aning. Ingen vet, det som lever på sig. Han kommer när man minns anar det, han kommer inte när man minns anar det. Så är det. Och kan ni säga att trycka på like? Ja. Det är, kolla nu, medan jag pratar. Ta den här eran datamus. Ja. Ni gör så, klick. Jätteenkelt. Bra, tack. Ja, du kämpar ändå bra med likes. Jag får ju likes ändå. Det spelar ju roll vad jag säger. I 4 år har man ja, skandal som jag säger. Jag tror på er. Ja. Förr eller senare, ni kommer förstå. Exakt. Men vi trycker play. Hoppas våra likes går viral. Ja, jalla. Okej. Ciao, mi chiamo Alessia, vengo dall'Italia e amo il cioccolato. Jag äter choklad minst... Mannen, vad fan var det där? Parla italiano, cioccolato. För det första, mycket bra att du gillar choklad eller praliner. Det är bra, alltså, enligt tallriksmodellen, enligt mig, frukost. Men, hon tog upp en choklad utan papper i hennes handväska. Vad är det så löst? Vad är det för ohygieniskt? Hon bara lyfter sin handväska, bara gillar choklad. Ja, det ser ut som att den har legat där i 3,5 månader. Ja, hon kommer strapped med choklad som man säger. Typ 1 kilo varje dag. Hon äter 1 kilo choklad varje dag. Herregud. Absolut. Rest in peace. Absolut. Diabetes från helvete ska du få. Herregud alltså. Hon kanske var gärna, hon menar gärna 100 kilo. Hon ser inte ut att äta 1 kilo choklad om dagen. Nej, jag ser ut att äta 1 kilo choklad om dagen. Ja, men jag menar bara så här, alltså hur nice är det att äta 1 kilo choklad? Nej, det måste ju bli äckligt efter ett tag. Men hon är mör ett choklad. Ja, faktiskt. Vakna och äta choklad. Ha lunch och äta choklad. Och middag och äta choklad. Jag har choklad överallt. Men något Alessia inte har är en partner. Och det stressar inte bara henne, utan hela hennes familj. Jag har varit singel i 2 år nu. Hej! Välkommen! Tack så mycket. Min mamma och min pappa är absolut inte glada över det. Du vet, man kommer från en stor italiensk familj. Där alla har gift sig. Alla har skaffat barn. Så är din persiska familj så? Ursäkta Behrouz, du måste gifta sig. Nej, faktiskt inte. Men det är för ni får äka. Det är fake iranier. Det är inte riktigt iranier det här. Men jag, alltså, en riktig iranier, han är från Nuzhbor, brorsan. Ekerö, iranier, vad är det för bluff? Jo, men jag måste bara säga, det ligger mycket i våra kulturer. Jag kan, alltså även i där du kommer från. Men inte, föräldrar. Men inte när man är så assimilerad som i din familj. Nej, men vad, hur kan ni, du ni äter ägg och sill och sånt. Ja, men vi gör det. Men varför inte du gift i frågan? Jag är yngre än dig. Glöm aldrig det. Men vad spelar det för roll? Hon var 28, hennes familj var oroad. Mycket oroad.
Djupt oroad familj. Du är 30 plus moms. Kommer till din mamma bara. Nej, jag är 30 inte moms. Du, okay, du är 30 plus moms. Jo, men din mamma. Men jag ska gifta mig, inshallah, mashallah, vacker dag. Är det inte så att din mamma kommer fråga, kanske är funktion trasig där nere? Nej, eller varför du inte? Nej. Inte? Nej. Okej. Okay. Jag har två äldre syskon. Jag tänker att de gifter sig före mig. Okej. Okay. Rent du använder oss som sköld, kan man säga. Det är korrekt uppfattat. Okej. Okay. Italiensk samhället 28 år är redan gammal. Tack så mycket. Så de kan ringa kanske mig 3-4 gånger i veckan för att fråga, har du hittat någon? Alltså, jag tror hon har missförstått det här med hur man mäter grejer. 1 kilo choklad. Ja. De ringer 3-4 gånger i veckan. Ja. Har du hittat något? Det låter som att de också har en bra relation. De pratar 3-4 gånger i veckan. Ja, de pratar det bara, kanske men de pratar bara om hon har gift sig eller inte. Ja. De har rift sig ner då. Alltså, fan vilken stress alltså. Däremot, man måste ändå säga så här. Trevlig tjej. Hon känns som en tjej som skulle kunna gå ut vart som helst och hitta intresse. Ja. Jätteglad och Peppa. Vi får se vem ni har hittat. Ja, såklart. Vad är det du själv erbjuder? En roligt äventyr, spänning, en jobbig person. Okay. Du vet, man kommer från Italien, så man har lite... Ja, okej, okay, temperament. Jag gillade hon började. Hon var rolig, spänning och jobbig. Jag är jobbig. Håll käften, jag är jobbig person. Det kommer med. Hämta dig med dig. Jag är trött på dig. Ja, men... Alltså, jag får ändå en känsla att det är en passionerad... Att hon är jobbig person. Ja, exakt. Nej, men hon är passionerad. Ja, men hon är italienare. Ja, men det är ändå nice. Hon pratar med kroppen och med amore. Lalalalalala. Alltså, jag kan se henne... göra någon, hon ska göra en, överraska sin man med någon pasta, med någon pasta. Sen hon sjunger, hon gör det lite lufsen. Sen om han går trampa snett och hon slår sönder honom också på köpet. Okay. Man ibland kan kasta någon skor eller någon kudde. Okay. Är det därför du är singel? Ja, det är därför. Ja, för de andra, de dog. De dog, jag vet varför. Jag kastar skor och kniv. Och nu är de inte här. Ja, men hon känns som en person. Hon är världens bästa. Och sämsta. Ja, nej, men hon är världens bästa i det här när du kommer bara vilken tjej, vilken fru, allt så här. Men när det blir fucked up, då brorsan, du ska ha 3 nödutgångar. Men jag tror jag är också likadan. Alltså, jag är ganska extrem. Ja. Att när jag är bra, då är det bästa som har hänt dig. Men okay. När jag är jobbig, då är det jobbigaste som och har hänt dig. Och hur ofta är du jobbig, hur ofta är det bästa nej, som men jag är mer bäst än jobbig. Okay. Eller jag kanske ska fråga dig. Du vet att en dålig grej... Är som 10 bra grejer brukar man säga. Okej, okay, men då är jag 11. Okej. Okay. Ja. Själv? Bra, du är med. Brit! Folk är rädda. Men vad behöver man träffa för kille då liksom? Vad är det du behöver då? Alltså, jag vill ha en man som är självsäker. Ja. Som har en stark personlighet. Som vet vad han vill ha i livet. Som kan försvara sig när jag kastar grejer på honom. Gärna här, skottväst. Det är mycket bra för livsling. Han ska överleva mer än 2 veckor. Okay. Man ser stackars Daniel. Han är livrädd också. Han trycker på den här väktarknapparna. Han är livrädd den stackaren. Jag ska mycket tålamod. Tålamod, ja. Så tålamod som är också roligt och spontant, det måste han också ha den galen sidan. Så då är det inga problem. Så om jag kastar skor, han får gärna kasta tillbaka. Det är det nej men alltså det här känns nej, som... Nej, du behöver alltså hon borde bli ihop med Rosanna Charles. Rosanna Charles, håll käften på det han har sagt. Ja men de hade gjort varannan. Ja exakt. Håll käften du, håll käften är du. Men förstår du, hon behöver någon som tyglar henne. Och kan liksom möta hennes den här omständiga energin. Jag håller med. Jag tror bara dock att så här, det måste ändå vara någon som inte är för dominant. För att hon måste få vara pack leader som det men heter. Tror du inte att hon behöver någon, om hon är här, hon behöver någon som kommer här. Och bara ännu mer men pack tänk leader. Om det blir så här, hon är så envis. Att om någon är här, då det blir tuppfäktning hela tiden. Ja, för någon ska vara gärna i. Men jag tror att om hon får någon som är alltså, under henne, i liksom pondus. Mm. Då hon kommer trampa sönder handen med sina kroppar. Ja, alltså om det är någon som är ett litet föl. Då det kommer bli shish kebab av honom, direkt. Du är spontan också, tänker jag då. 1-10? Ja. 10. Den första jag spannar in om en kille här leende och hur han presenterar sig. Om de är så här med axlar eller om de är hej. Kan den bredaxlade charmören Oliver vara en man? Okej, den här stackars gladiator, han kommer inte vara långvarig i buren. Men han ser ändå robust byggd. Rent utseendemässigt. Han har allt som krävs, det är bara det att han känns charmig. Men det känns som att han får inte vara för snäll. Jag får en väldigt snäll, fin känsla. Jag har en väldigt viktig fråga. All den här informationen om honom, vad grundar du det på? Jag grundar det på att hålla rosen. Jag gillar inte hur du håller rosen.
Nej, men alltså, han körde en sekund. Nej, men alltså, jag får en känsla av en snäll, trevlig, gullig kille. Hoppas bara att han kan möta henne också rent socialt. Okay. För att han behöver ha tempo. Ja. Och han behöver vara lite finurlig. Mm. Annars kommer han bli bortfintad. För Alessia. Han backar aldrig för en utmaning. Om någon föreslår någonting så är det 9 av 10 gånger ja. Okej, då har jag mycket viktiga saker att föreslå. Kan jag få 100 000 kronor? Ja. Kan du städa min lägenhet? Kan du borsta mina tänder? Kan du göra allt åt mig? Om 9 av 10 ja, då kommer jag i alla fall få in en av dem. Och vet exakt vad han söker. Personen ska vara ganska lik mig. Till den grad att den ska förstå att jag lever i ett ganska högt tempo. Och att jag njuter av det. Och att det inte ska vara en person som bromsar mig. Bro, om inte han omsätter minst 10 miljoner per år, jag ska bli besviken. Vadå då? Ja, men jag gillar högt tempo och jag trivs i det. Ja, men, vad är det för TED-talk? Ja, men alltså, ändå bra att han har lite den auran. För ja. Att jag tror att han behöver det. Sen han ser ut som att han är crossfit-instruktör på Sats. Han har ju ändå det fysiska för att hålla emot. Ja, men jag undrar bara vad han jobbar med. För det känns som att han ska börja sälja på och spela mittspel. Ja, men kolla hans LinkedIn. Det bästa som kan hända just nu är att jag går in i restaurangen och bara får se min drömtjej. Och vi har en härlig kväll tillsammans. Och resten är någonting jag kommer berätta till mina barn i framtiden. Det var fina leenden, va? Tjena. Välkommen. Tackar. Jag kan ta din jacka här. Ja, tack så mycket. Hon spanade in honom duktigt alltså. Ja, nej, det här är bra match. Ja, och jag tror att hon gillade vad hon såg. Ja, jag tror också han gillade vad han såg. Ja, det enda nu, det var vad som hände när man sätter sig vid bordet. Men alltså förutsättningarna, rent attraktionsmässigt. Mycket bra. De finns. Känns det bra? Ja, då kör vi då. Känns det bra för det? Jag älskar han. Ja, Kato, han är så jävla gullig. Ja. Läget? Det är bra. Alessia, trevligt. Oliver, trevligt. Något att dricka? Whiskey sour, tack. Ja, oh, nice. Ja, men vad har du gjort idag då? Ja, jobbat lite på morgonen. Vad har du gjort? Samma, jag började jobba på morgonen. Mm. Vad jobbar du med? Jag driver ett IT-konsultbolag. Okay. Vad gör du själv? Vad jobbar du? Jag jobbar som biträdande butikschef. Okej. Nice. Jag flyttade till Stockholm för bara 6 månader sedan. Så jag är ganska ny här. Var bodde du innan? Gotland. Gotland? Det känns inte som Sverige. Ja, eller hur? Och det är därför jag trivs så bra. För att jag kommer från Italien. Ja, ah, du är från Italien. Okej. Hur valde du Sverige av alla länder? Vad tror du? Kärlek? Ja. Okej. Det här makes no sense. Var hon inte en gotlänning eller? Ja, kanske. Mm. Undrar vad han tänker. Mm. Han bara, näck ner mig, importerade den här sköna bruden dit. Nu hon gick till första dejten istället. Ja, eller så bara, ja det var kärlek, men tyvärr han inte vill liv just nu. Så nu jag ska gå vidare, om du förstår. Men okej, hon har bott på Gotland igen. Ja. Ja, men alltså... Och han är egen företagare ändå. Ja, han är ändå gullig alltså. Ja. Och hon är också gullig. Ja. Men det är fortfarande det här hur hon kommer mötas. Ja. Men sen gick inte bra, så bra med honom. Då tänkte jag... Han dog. Kanske i vatten. Naturlig dödsorsak. Alltså naturligt att han död. Jag dödade han naturligt. Naturligt så, med hand. Jag skulle lägga kram. Sen så, han dog. Ingen vet, mystiskt, väldigt mystiskt. Men då flyttade jag tillbaka. Men efter typ 5 månader, då tänkte nej, jag saknar Sverige. Då fick jag ett jobberbjudande. Då lämnade jag familjen, allt. Då flyttade jag helt själv mitt i skogen. Aha, okej. Okay. Jag hade ingen körkort, ingenting. Right. Så jag hade en moped, vet du, de moppe 30. Då körde jag fram och tillbaka med den där moppen. Det är coolt ju. Men du är ändå modig som vågar göra det. Så jag säger hela tiden, det var tufft. Ah. Men det formade mig. Första intrycket var ju att hon är jättesöt, glad. Det här är någonting jag gillar. Typ så. Skål, kul att träffa dig. Detsamma. Alltså, det är båda ju väldigt gott det här. Alltså verkligen, alltså, jag tycker ändå att så här, som jag sagt innan, han passade ändå rätt bra. Det hade kunnat kommit in helt andra alltså, alternativ. Och det känns ändå som att så här, de gillar varandras sällskap. Ibland, du behöver inte prata om värsta grejerna. Du märker bara om det är trevligt. Och det är bra att det är så när man pratar om väder och vind. Ja, jag tycker också att det var nice att han log väldigt mycket. Faktiskt. Och det är ett väldigt gott tecken. Verkligen alltså. Varför är du här idag? Ja, bra fråga. Ja, jag vet. Jag tänkte, jag lyckas inte hitta någon för att jag är jättesvår.
Då kanske de lyckas hitta någon till mig. Jag vet vad jag vill, det är det som är problemet. Så när jag träffar en person, då det känns att det är fel, jag vet. Men då kommer jag redan med inställning. Ja, men jag vill att en man ska vara så här, så här, så här. Så fort han är inte som jag tror, då blir det lite. Så... Och du vet, alltså, och man fastnar ofta för en viss typ. Mm. Och man vet att den typen är inte bra för mig. Ja, då är det. Det vill jag. Så jag håller med dig. Låt någon annan bestämma istället. Ja. Så jag ser, du vet... Det är en bra erfarenhet. Ja, exakt. I livet. Ja, nej, jag ser det som att jag har så här en regel för mig själv. Jag backar aldrig från en utmaning. Ja, det är bra. Det är exakt. Varför är han så insyltad i, liksom, i hela den här jag backar aldrig för en utmaning-grejen? Ja, han kanske vill... någon bara, ja men för mig, jag vet direkt när det inte passar bra, då jag säger nej, det är fel direkt. Ja. Han kanske försöker sälja in att om du tänker att jag inte är den du tycker att du ska träffa, då det här utmaning, du borde testa. För jag har också tänkt att det jag brukar få, det inte bra, nu ska jag testa något nytt. Så att han kanske ska försöka värma upp henne. Han gör det förebyggande. Ja, han krattar mattan som det heter. Man tänker som jag har. Är det så? Man ska vara positiv, vill jag veta. Ja. Han kommer. Man ska inte ha bråttom. Det kommer när det kommer. Exakt, det finns ingen stress. Det finns ingen stress. Det är också intressant att de bara, det kommer när det kommer, ingen stress. Men de har också liksom ansökt till ett datingprogram. Det är ju, alltså med all respekt, det mest desperata man kan göra efter att ha, alltså det är liksom ett så stort steg. Mm. Alltså jag tänkte för länge sedan, innan Tinder och sånt, då får de vara på så mötesplatsen.se. Ja, eller lite tidningar. Ja, då var det det mest desperata. Ja. För att om du kollar effort kontra hur mycket du får ut. Här, du vet inte. De har gått på intervjuer. Ja, alltså det är så mycket ansträngning, vilket med det som grund gör det till det mest desperata sättet att träffa någon. Sen är det också väldigt modigt och vi är väldigt tacksamma för att vi kan sitta där och titta på det, men... Alltså det är ett större steg, men samtidigt också, jag menar Tinder idag, det känns som att det är bara också så här, det är som fyrverkeri, det bara smäller av och sen är det borta. Ja. Det här är ändå så här, det finns ändå en chans att de kanske kan hitta något seriöst till en, om de gör någon analys. Om jag inte hade varit kändis, det finns chans att jag hade varit med i första dejten. Men du vet ju att vi har pratat om enda dejten. Enda dejten? Det kanske kommer att komma ett program där planering. Du hittar kärleken på riktigt. Ja, och det är inte ens desperat, det är bara respekt. Ja, och om du vill, du kan också sova sen här. Ja. Tack. Varsågoda. Förhållandet ska inte vara ett fängelse. Nej, för då är det skit. Exakt. Jag har lite svårt att lita på folk. Är det så? Typ om en kille till exempel säger till mig, ja men jag är intresserad av dig, ja men vad snygg du är. Det där, så jag tänker bara, han vill ha någonting annat. Ja, okej, okej. Man har träffat så många dumma människor. Kan man säga dumma? Ja, det kan man säga. Ja. Douchebags. Douchebags. Alltså det som jag inte litar på killar, det finns massa händelser som har påverkat mig som person. Idag tackar jag allt som har hänt för att om jag har blivit den person jag är idag, stark och självsäker är också på allt jag har gått igenom. De har format mig. Så jag är inte en person som, jag är inte så duktig att ge andra chanser. Jag har startat, kan man säga, en grupp med mina kompisar där vi hjälper folk som har blivit misshandlade, våldtagen och som har haft så stora problem. Inte för att vi hjälper psykologer, absolut inte, men det som jag tycker är en person som har gått igenom så tuffa saker i livet, ibland det som de behöver här, inte en läkare som ger medicin, men de behöver en person som har gått igenom på exakt samma sak och kan visa, kolla, det kommer aldrig vara mörkt hela livet. Det är ett kort period, men sen finns solen för alla. Om den person har lyckats i livet, det kan du också göra. Det känns omöjligt, det känns tufft nu, men det kommer att bli bra. Bro, jag vet inte vad hon sålde, men jag köpte alltihop. Ja, alltså det var det var otroligt. Det var stark monolog. Jag vet inte, undrar vad hon har varit med om. Men hon var ju väldigt så här, eftersom hon sa så här, jag ger inte andra chanser hit och dit. Det känns som att hon har lite hårt skal. Och jag undrar så här, om du går på dejt med någon första gången och någon bara... Alltså jag tycker så här, vissa saker kan du säga på en första dejt. Och vissa saker kan du säga när man lär känna varandra lite mer. Jag tycker att så här, om någon säger så här, jag ger aldrig någon andra chanser, säger väl andra grejer i början. Då blir man ändå lite så här, oj, vad, är det här någon så här... Det kan ju bli ganska hårt i början. Man vill ändå lära känna varandra. För sen kan man säga så här, vet du vad...
Jag har varit med om de här grejerna, så att för mig, jag, alltså andra chanser, det går inte för att jag har hjärnspöken, vad som helst. Men jag tycker bara att ibland vissa saker i en första dejt, det är viktigare att du bara känna varandra, känner av och finns där. Sen kan man börja öppna vissa grejer. För att drar man vissa, kolla, vissa, du kan se exakt samma sak, men säger du med fel tillfällen, då blir det olika utfall. Alltså att folk bara, ach nej, men sen kan du, när du känner någon jättebra, då kan du se saker som hade varit helt extremt om någon hade sagt det i början, men det är helt normalt när de säger det. Men jag tror också att det är så här, vad man, alltså, det, jag vet att jag har varit på dejter ibland där de har sagt någonting där det kan nödvändigtvis inte ha menats på det sättet. Men jag har redan där bara, det blir ingen Tinder-date efter det. Det är exakt, det är för att du får någon red flag aura, det är bara, nej, det är inte värt det. Nej. Och då det, man blir, för det är det, i början, då är det ju så enklast att avfärda någonting. Ja. Så och när inte någonting sitter, det är därför betyder jag säger ju ingenting. Nej, exakt, och det är därför jag menar att så här, känner du redan i början att, uff, jag känner så här nu, då kommer du kanske göra sån här mission abort. Ja. Men alltså, när du har investerat det och du gillar det, då är du mer beredd att stanna kvar och liksom ändå du känner personen och du fattar lite mer varför. Ja. Men stark är hon som hjälper andra människor, riktig hjälte. Verkligen. Jag tycker också att så här, jag tycker ändå han är så här, han är rätt lugn och trygg och han är bra. Han är så här, han är stannar kvar och pratar och han är inte så här, varför säger du så? Alltså, han känns ändå han känns metodisk. Ja, exakt. Alltså, han känns som att han tar emot det på ett pedagogiskt vis. Han är väldigt pedagogisk, verkligen. När var din sista förhållande? Varför är du single? Du har frågat mig, men varför är jag single? Jag hade ett förhållande, ganska långt förhållande, tills för 1,5 år sedan ungefär. Okay. Men det funkade inte. Var ni lite annorlunda kanske? Vi var lika, men olika. Så, du vet, jag behöver någon som är positiv, någon som är, ja men du vet, vill framåt. Ja men du vet, som inte tjafsar om små saker. Men det alltså jag tycker så, det beror på vilken tjafs man är. Ja, absolut. Jag gillar. Hon bara, för jag ska tjafsa med dig nu. Hon bara, det beror på vilken tjafs. För att om du är dum i huvudet, då du ska ha tjafs. Jävla idiot. Nej, men man märkte att så här, när han sa så här, små tjafs. Jag fattade direkt att hon skulle reagera på det. Och sen du hörde hon sa, hon bara, jag gillar små tjafs. Reta till exempel. Ja, så skoja. Man kan skoja hur mycket som helst. Bara inte gå över den här gränsen. Typ så det är okej om du sover och jag har ingenting att göra. Eller din tjej har ingenting att göra. Ta en flaska vatten och kasta på dig. Vi får se. Men det är det. Man kan skoja, men jag kan ta skämt. Det är inga problem. Okej, okay, om någon undrar varför hon är singel där, ni fick svaret. Och du dränkar sig på det. Och mamma, det var bara skoj, eller hur? Jag kastade ett badkar. Vad kul det här. Jag måste bara vara redo på att jag kan skoja tillbaka. Ja, men det är den. Jag älskar när folk retar mig tillbaka. Ja, det är okej. Okay. Så det går åt båda hållen. Ja. Jag är också emotionell, hon verkar också vara ganska emotionell. Men så länge vi håller en bra nivå på det så skulle det kunna funka. Börjar hon spåra, då kommer det inte funka. Jag blir ganska arg hela tiden. Så, är det så? Ja. Vad händer när du blir arg? Det är det här jag menar. Ja. De här grejerna, även om du är det och även om det är rätt att säga, säg det inte nu. Nej. För att låt han märka istället. En första dejt, man balanserar på en lina så här. Ja. Och låt inte han ramla av den här linan för att han tänker fuck. För att han har sett förut, han säger att han inte gillar tjafs. Ja. Och hon säger så här, jag är ganska si, jag gillar att tjafsa, jag är ganska jobbig. Men det, säg det sen, när han har börjat fatta tycke för dig. Ja. För då han kommer ändå... Han är in i buren då, brorsan. Ska han köpa grisen i säcken? Exakt. Brorsan, sälj. Men jag tycker också det är intressant för att han bara, jag gillar inte tjafs. Hon bara, hej, jag kastar vatten på dig. Och sen, han har precis sagt att jag gillar inte tjafs. Hon bara, jag blir ganska arg. Alltså det är liksom, ja, också, det är som att hon försöker liksom pusha logga ut. Jag blir ganska arg ofta. Det är också här, det är ju inte, kolla, alla personer har ju mindre attraktiva egenskaper. Ja. Men vad fan, vänta med på en första dejt, brorsan, jag tar bara fram guldet. På en första dejt, då bara, vad är arg för något? Är det när man jagar fjärilar? Sälj, brorsan. Italienare, sälj som den där chokladen du tog upp från din annan skall. Ett kilo, brorsan. Skrik, kasta någon skor. All right, okej. Okay. Nej, men jag har väl också lite temperament. Kastar du någonting där? Ja, jag har slutat att kasta grejer. Jag är för gammal för att kasta grejer. Då går saker sönder. Så det är inte bra. Så jag har slutat. Det är dags att gå vidare, du vet. Ingen mer kastande. Ja. Jag har en red flag. Och det är att hon kastar grejer.
kolla det var det här jag sa. Men vem kastar grejer? Men varför ska du ens säga? Låt han upptäcka den här första skolträffaren hans pappa med det här. Varför ska du säga? Jag gillar att kasta, bråka, fäkta, slåss, vatten. Alltså vad är det? Säg så här, jag gillar museum. Jag gillar sådana här grejer. Promenader och hångla. Vad är det? Jag gillar färska vinerbröd. Alltså varför säger de så här för? Jag gillar inte att... Det är osmart. Hon kanske inte gillar honom. Och då hon gör gärna... Ja, hon gör en... Vet du det? Tryck sparka ut honom från sprangen. Men alltså, det är synd. För jag tror att de är gulliga. Alltså grejen är, jag tror också att det här kan grunda sig i osäkerhet. Hon berättade innan att hon har varit med en massa douchebags. Mm. Och då tänker hon att... testa honom kanske. Eller? Nej, att hon bara så här, att hon bara visar allting dåligt direkt. Och hoppas att han ändå ska gilla henne. Alltså förstår du? För annars hon kommer tänka... Ja, han vet inte att jag är arg och kastar och skor och fäktas och allting. Mm. Alltså jag tror att hon är så här... Istället för att bli... Det här är liksom en försvarsmekanism. För att inte bli sårad sen. På grund av de här grejerna. Då hon lägger sig platt. Men det här är allt. Ja, men och det är okej. Men det är för tidigt tycker jag. Gör det här i day 3-4. Ja. När du börjar känna. Du kanske inte ens själv vet om du gillar den här personen. Men jag tror att det handlar om en rädsla av att bli sårad. Och då är det här en enkel lösning. Ja, kanske. Det hon dock kommer undan lite mer. Alltså det hade varit värre om hon pratade vanligt och åt och var helt tom i blicken och sa det här. Nu hon har ju lite italiensk brytning, det blir lite gulligt temperament. Så hon kommer ju undan lite mer det. Men jag tycker fortfarande att hon inte ska dra de här grejerna. Nej. Alltså nu är det, hon har inga fler tror jag. Nej, men jag måste alltså säga, hon har ändå sagt emot han 3 gånger. Ja, men jag måste säga, i vanliga fall så brukar vi sitta och kolla på de här grejerna och tänka, fan, den här killen då, varför säger du så, varför gör du så här? Han har skött sig jävligt bra. Exemplariskt. Jag tycker han så här, han bara är för gammal för att kasta grejer. Alltså, han pratar som du sa, han är pedagog. Vad heter det? Han är riktigt lärare. Ja, faktiskt. Alltså, han skulle kunna säga till mig, Berus, om du har 5 äpplen och så tar Anis 3. Hur många rekord du skulle ha? Jag skulle få A i matematik. Vad var det i gymnasiet när jag gick och behövde det som mest? Vad är det första intrycket du fick av mig när du... Nej, men alltså, det är jättesöt, liksom, jättesöt, glad tjej. Liksom. Det var det första intrycket. Själv då? Dryg. Dryg? Alltså, när du kom in och tänkte, han är dryg. Nej. Vad är det som händer? Vad har han gjort henne? Han var inte dryg. Han har fan lätt. Alltså han har smilat konstant. Han har varit inbjudande. Halva restaurangen blev liksom... De fick brännskador av hans vackra leende när han kom in. För de blev bländade. Alltså han är good vibes den här killen. Nej, jag är kär i honom. Ja, exakt. Och jag tror att hon bara gör så här. För att du vet, ibland när man faktiskt gillar någon. Då kan man ju vara lite så här att man kivas lite. Ja, när kärlek börjar med bråk. Ja, jag tror att hon inte vill ge honom... Alltså, hon tycker om honom kanske, men hon vill gärna sätta han lite på plats. Uh-huh. Men om hon nu bara, nej du hade dig, ja. Tack. Ja då, det går knas. Uh-huh. Hon måste ju... Alltså om hon inte följer upp det här med, men du är mycket vacker och snäll och så. Exakt. Då, det räcker, då har hon förtjänat honom. Uh-huh. Då har jag fått nog. Ja, för hon bara, alltså hon kan inte bara säga såhär. Men hon bara, dryg. Ja. Och så har hon återgått till pastan. Också jag såg, om jag kastar sko, din panna mjuk. Den tar jättebra, det jag tänkte först. Ja, nej men det är, ja, okej, okay, så lite dryg. Nej men jag... Ja, jag förstår. Men nej, hon pa- nej, bro, du är för bra. Jag tyckte det är synd om honom. Jag sa det, han är inte så någonting. Så såg du ledsen han blev. Han bara, okej, okay, jag fattar. Hon bara... Hon bara, thank you. Hon bara, där. Men, nej, vad är det för någonting? Han är en jättefin kille. Ja, jag tror han kommer säga nej. Ja, alltså det var lite nytt det här första intrycket. Att hon tyckte att jag var dryg. Nej, det stämmer inte. Jag har nog... aldrig hört det förut. Du är inte dryg. Nej, men kanske det är jag som använder typ förlordet. För mig dryg är det... Jag vet inte hur han kom in. Men det är inte att det var någonting negativt, absolut. Jag gillar killar. Bro, vad pratar du om? Jag vet inte. Ja. Han kom in så, han skulle gått in så. Anna, nej, jag tyckte han var dryg, han kom in så. Men du kanske inte vet vad dryg betyder bara. Ja, men om du inte vet vad dryg betyder, då säger du inte. Du var dryg. Vad tyckte du om mig? Ja, men alltså, begynna att... Hon kanske är liksom så här, jag vet alltså, inte. Det kanske är en språkbarriär som är... Ja, liksom... vi kan ju hoppas. Ja, jag vet inte Gud. Exakt. Hon sa att det inte var något negativt. Ja, dryg kanske betyder gullig på italienska. Som presenterar sig så. Okej, okay, så vad letar du efter? Jag letar efter en person som vet vad hon vill. Och samtidigt har ett stort hjärta. Mm. Alltså, man ska ha ett stort hjärta. Så du beskriver mig? Kanske. Han bara, nej. Det var inte det jag beskrev. Han bara, jag sa stort hjärta.
Det är kärlek, värme. Inte fäktning och misshandel och sånt. Vad är det med dig? Alltså grejen är att... Alltså, jag tror hon gillar honom. Jag hör ja, vad du säger. Ja, förstår du vad jag menar? Alltså dels... nu, det är ett bra tecken att... hon frågar mycket, för det är som att hon är ivrig för information och försöker kolla om det matchar in. Sen hon placerar sig i det här facket som han säger. Men jag tycker jag ser något glitter i hennes ögon. Att hon vill att det ska vara henne han menar. Problemet är att jag tror inte han menar henne. Alltså det blir svårare när hon säger de här grejerna. Han måste ge honom lite. Det är inte piska och morot, det är inte piska och piska. Alltså hon måste ge honom någonting att säga. Ah, men du har vackert leende. Eller dina ögon, de är som munen i solsken. Någonting. Absolut. Nej, men för mig är det viktigt att tjejen som jag träffar har ett liv. Mm. Ja. För jag vill inte vara någon farsa. Ja, jag vill inte vara en barnvakt eller mamma. Jag har redan en heltid jobb och jag tänker absolut inte jobba extra. Och sen, vet du vad som jag gillar jättemycket? Jag är en person som kanske vaknar på morgonen och säger, ja men idag ska jag göra det. Ja. Alltså jag vill ha en person som säger aldrig till mig, men vad gör du? Men snälla, slut. Jag vill ha en person som säger, vill du göra det? Kör! Det är jag. Så testa, vad är som kan hända? Vad är den värsta som kan hända? Exakt. Alltså en person som litar på mig, som är jag är galen. Jag vill ha en person som är galen som mig. Ja, men... Och tillsammans vi kan... Var galna tillsammans. Exakt. Oliver har massa saker personlighetmässigt som jag gillade. Så det har blivit check, check, check när vi pratade. Vad vill du gifta dig då? Eller vill du gifta dig? Ah, gå på avslut direkt. Han bara, vill du gifta dig? Nej, men grejen är att alltså... Alltså jag tror inte... Hon är intresserad av honom, får jag känslan av. Ja. Jag får känslan av att hon gillar honom. Nej, jag tror hon gillar honom. Ja, och alltså... Men jag är väldigt nyfiken på vad han tycker om henne nu. Ja, för grejen är så här, man märker på honom, han är väl uppfostrad. Ja. Så även om han inte skulle gilla henne, han kommer ändå vara så trevlig och, och föra sig. Ja. Det känner man ju på honom att han är som person. Men... Alltså jag tror inte han är så där galen. Nej, det tror inte jag heller. Men sen också så här, det kanske är språkbarriär. Men jag tror att så här, vissa grejer kan typ skrämma honom. När hon bara, jag vill att någon ska säga, jag ska göra det jag kör. Vi ska vara galna, vi ska fuck. Alltså det blir lite så här, det kanske bara, hon kanske menar så här, vara spontan och sådär. Men jag tror att så här, jag får känsla av att han blir kanske lite rädd att hon är lite för wild and crazy. Alltså lite, att så här, han bara, jag vill inte vara farsa till någon. Att du vet, hon ska skapa åsamka strul och han ska behöva liksom parera. Alltså jag tror att han vill ha en tjej som är ganska... Självgående, ganska satt, hon har hittat sig själv, hon är liksom lite lugnare down to earth. Och hon känns ju väldigt, kanske lite åt andra hållet. Då vill jag gifta mig på stranden. Skål för det. Det där låter skitbra. Jag älskar havet. Jag älskar stranden. Jag med. Skål. Så skål. Alltså, egentligen man ser att två personer som är lika kan inte vara tillsammans. Men jag tycker tvärtom. Jag gillar när folk är som mig. Så vi kan fatta varandra och... Ja. Jag skrattar inte för dig. Nej, det är lugnt. Du skrattar på spagetti. Ja, jag förstår. Okay. Så där, det kommer lite nota då. 100% han kommer ta notan. Ja. Han kommer ta notan. Vet du vad det är för person? Vadå? Han kommer ta notan. Betala den, sen har kvittot han kommer göra en ros, sen han kommer ge den så här. Ta nu hennes öra så här, varsågod. Alltså om inte han tar notan eller säger vi ska vi dela, jag kommer bli chockad. Okay. Och jag tror hon kan bara, jag betalar. Tror hon kan liksom leka, dansa den dansen. Ja, exakt. Nej men inte ska du, där är notan. Hon bara, nej men inte ska du betala den här. Exakt. Nej men jag tror att han egentligen, man han kommer göra det här. Alltså jag får känsla av att hon har också börjat mjukna upp lite. Hon bara, jag tror inte människor lika passar varandra, men nu, alltså det hon gillar det här. Jag tror också han kanske gillar det här, men ja, vi får se. Vi är tillbaka till notan. Tack så mycket. Den där får du. Den här tar jag. Det här är facit. Bro, vad är det här? Han är facit. Det här boken The Game spelar. Ja, det är det han som är författare? Vad skönt. Asså, alltså, den här får du och den här tar jag. Det är bra. Bro, fan, jag måste... Jag blev... Vilken nivå. Mashallah, borsan. Hur han gjorde det där, jag vet inte. Också så här, äntligen. Det var så många gånger vi bara, vad gör du med notan? Vad men, då det? Men också, vet du vad det var? Alltså det som är nice med honom, att det är inte så att han överdriver. Han gör inte gestikulationer och ska sälja grejer. Han gör det bara så naturligt. Det är så, alltid så avslappnat. Alltid avslappnat. Han är mycket lugn man. Mycket lugn man. Vi delar. Jag tar det då. Okej, för det är första gången. Okej, vad är din perfekt kväll? Om du skulle beskriva. Jag måste bara säga, såg hon bara, det är första gången. Det betyder att hon har hon har framtidsplaner. Men du hade rätt också, att hon kunde den här dansen. Ja. Perfekt kväll, man går och käkar någonting. Kanske gör någon aktivitet, du vet, någonting roligt. Och sen kommer man hem.
ja, men du vet, tar ett glas vin eller pratar lite, kollar på någon film och bara chillar, du vet. Eller så kan det vara så att man sitter hemma och kollar på den där filmen och bara, nej, det här är skit alltså. Vi checkar in på ett hotell och så vaknar vi nästa morgon och äter frukost. Ett hotell med bubbelpool. Ja. Där kan man vara hela natten där. Exakt. Bro, vad är det för sexuell dejt de planerar så här öppet i 4K och på public service? Mjukporr på skattebetalarnas räkning. Om jag ska inte pengar till dig, jag är mycket nöjd. Men också, alltså, han säger också så bra grejer. Han sa, ja, han stod, han gjorde gärna i, han gjorde hel gardering. Ja, ja, ja. En lugn kväll, ja, eller för en lugn kväll, om den är skit, då, ja, det blir mycket porr. Ja. Och hon, alltså, hon där, hon drunknade hans. Ja, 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 nu, han sa, alltså, gärna så, hon tjusar grejer, hon kommer bara. Nej, hon, det är klart här. Ja, det är klart. Men jag tror hon gillar mig. Kan identifiera mycket med mig. Alltså, hon känner igen sig, hon känner att, ah, men det här är nog en person som kommer förstå mig. Lika galen som jag är, ja, är jag lugn också. Jag försöker fundera om jag är lugn någon gång, men... Finns det någon chans att han säger nej? Alltså, det finns en liten chans. Alltså, hon att kommer han... säga... Ja, hon kommer, vet du vad hon kommer göra? Tror jag. Hon kommer bara, vill du gå på handen? Hon kommer spela som att hon inte vill. Okej, då, fast egentligen, hon bara, yeah. Och vi gör en golden retriever. Men alltså, jag tror att han kommer säga, för kolla, jag fick inte känslan under dejten att han... Blev så äcklad? Nej, exakt, han gillade ändå det. Och hon är ändå charmig och... Men du måste också tänka att den här tjonen, han är smooth sailor. Han är silke, brorsan. Att den här killen, alltså han, att han är med i det här programmet. Han är överkvalificerad i det här programmet. Alltså, alltså förstår du? Alltså, han borde vara producent, sitta med hörlurar och bara, det här är larvigt att han är åskådare. Har du sett de här programmen i USA när såhär, det är någonting, secret boss någonting. Chefen kommer, han låtsas jobba på McDonalds. Uh-huh. Sen det visade sig i slutet av programmet att han som jobbade i drive-thru, han var chef för McDonalds. Det här är secret boss. Hur många procents chans finns det, tror att han säger nej? Alltså, jag tror att han kommer säga ja, men det är ändå typ 50-50, för han är sårläst. Det är inte att han är inte den som du sa, han är inte att vi kommer märka av att det är nej. Nej, för att han är så trevlig och polite. Och vet du vad han kommer göra? Han skulle kunna be henne att dra åt helvete. Hon skulle, han skulle ändå säga det på ett sätt att hon skulle se fram emot det, förstår du? För han, alltså, han gör det så vackert. Han kommer bara säga, den här är till mig. Och den här är till dig. Hej då. Men vet du vad jag tänker på? Vi har gjort många sådana här program. Och varje gång du dyker upp en sån här överkvalificerad tjono och vi hyllar en kille, då det rullar alltid in DMs. Haha, han är inte alls som du beskrev. Det är alltid, vänta bara, det kommer säga snart. Men alltså, jag ska vara ärlig och säga, det här är sista bossen av de här. Alltså här om han hade varit Tinder-svindlare, han hade lurat mig. Bro, jag hade tagit fram alla mina nycklar och plånbok, allt det så här. Så jag hade bara, jättefri, du behöver inte höra av, jag lämnar dig tillbaka, jag är nöjd. Tack. Nej, men alltså, han har varit bäst på alla i hur han har fört sig, tycker jag. Ja, jag håller med. Och i aura och i energi. Jag håller med. Han har det bara. Jag håller med. Men bra, har du köpt aktier han eller? Uppe är bara 20 när du köper aktier. Hej. Ja, de här är ju kära för fan. Brorsan, kolla, alltså jag ser redan, alltså hon kollar på henne. Ja, oh, gör det. Kolla nu när hon ska spela, så att hon inte vill. Duracell kanin. Okej. Okay. Sanningens ögonblick då. Vill ni gå på en andra dejt? Ja. Ja, absolut. Sådär. Nej, det där stadiet är förbi. Men så, hon ville kolla på honom och bara... Ja. Fattar hon bara, hon bara nej. Men okej, alltså jag ser de här, inte kolla på film och grejer. Nej. Jag ser den där jacuzzi man pratar om. TV1000 efter 12. Låt bara skattebetala komma till någon nytta. Om ni vet vad TV1000 efter 12 är, kommentera där nere. Vad heter det? Nu, vi ska kolla efter texterna. För vi har skitit i det av någon anledning, vi har bara glömt att det finns. Kollar vi inte förra gången? Förra gången kollade vi, men innan det. Skitsamma, vi ska kolla i alla fall. Men vad tror du då? Jag tror inte de är tillsammans. Jag tror han pallar inte för Air Force i huvudet, så han skjuter. Air Force. han är trött på att lägga killeboll. Ja, exakt. Men jag tror att jag de här ibland kan vara så här. Och Andrea har hört av sig till Johan, men Johan har inte svarat. Ja. Jag tror inte det är så. De kommer ha sett 1, 2, 3 gånger. Alltså antingen så är det, de har inte gått på en dejt än.
Eller så kommer det vara de har gått på dejt men kommer fortsätta som vänner. Ja, eller typ så här, de dejtar, alltså det kommer vara minst en dejt till. Jag känner på med det. Och hur alltså det här är för rad. Tack själv. Kul att vara här. Tack. Hoppas ni haft det mysigt. Ja, det var jättemysigt faktiskt. Ja, tack så mycket. Och vi vill bara tillägga, om de inte går på dejt, då är det för att han har gjort mission abort. Ja, då har han gjort en sån här skön moonwalk bort. In i busken alltså. Homer Simpson. Klipp in Homer Simpson. Ha det bra. Jag kan inte tro att man får lova sig. Det där är just married. Ja. Roma, kolla här, jag vill. Aktivitet. Du kan överraska mig, nu förstör jag överraskningen. Men aktivitet. Aktivitet. Vilken aktivitet är en överraskning? Du får välja. Ja. Vi kan inte föreställa oss i alla. Vilka aktiviteter. Vi ska bara hem och stretcha lite. In och bara snurra hela. Alessia och Oliver gick på flera dejter. Men sen då? Jag måste bara säga, han heter Oliver också. Så här kompatibelt italienskt namn. Ja, är det italienskt Oliver? Ja, Oliver är en Oliver, samma. Fogaccia, vi kör. Men det var alldeles för upptagna för att ta några bilder. Det var för att de inte hade kläder på sig, mamma. För att deras telefon var inte vaken för det är jacuzzi. Och sen då? Jag målar med ordet. Ah, det var det hela. Men du vet vad det betyder, va? Det betyder att det blev kuckelimucken. Ja, ah, det blev kuckelimucken. Faster, master, faster. Alltså, nej. Alltså, jag lovar att han... Vet du vad han gjorde? Vadå? Han låg på rygg. Det jag skulle säga, han låg på rygg med fötterna upp i luften. Och bror, vad är det för rimjobb du beskriver? Nej, det han låg på rygg med fötterna upp i luften. Han gjorde en italiensk pizza med henne. Men han låg så här med benen upp. Sen han kastade den runt henne så här som en pizza runt sig med cappuccosa i luften. Nej, det försöker. Om han låg på rygg med fötterna i luften, det var inte det han gjorde. Men han gjorde något helt annat. Okej, vi kanske klipper bort det där. Den här sörkselen, vi klipper bort den. Jag tar också avstånd från bärast de här fantasierna. Nej, det menar man bara att... Alltså, jag bara ser hur han kastar upp henne och bara snurrar i luften. Ja, han fångar henne så här. Han är så passionerad. Han fångar henne så här, sen han gör så här. Det här var klart. Alltså, kanske han är iranier också. Jag tror han är 40% iranier. Han är majoritet, 51%. Men det är inte alldeles han som kommer avröra dagens video. Det var bra dejt. Det var kul. Det var kul att vi fick se, vet du, producenten kom in och ha dejt. Visa vart skåpet ska stå här. Prenumerera på kanalen ni inte har. Tryck på ringklockan så ni får notifikationer. Shoutout till Coca-Cola och alla andra involverade. Tack för all kärlek. Tack för all support. Och vi ses. När vi ses. Mother Baba. Hej. Det här är till dig. Hej då. Det här är till mig.